det sig att du valde 3D-printen från PLM där ute? Ja, men det är ju lite roligt. Vi tittade på det från början och jag förstod inte riktigt hur en 3D-printer skulle kunna hjälpa oss. Jag förstod inte nyttan med det. Men när jag verkligen fick se det hos Ravema på jurybordet så då såg jag att det passade oss direkt. Ja, precis. Men hur effektiviserar det er verksamhet här ute? Ja, men vi kan ju skriva ut detaljer som vi inte har tid att bearbeta fram. Det tar ju värdefull bearbetningstid. Plus att det går att göra komplexa former som inte går att på ett enkelt sätt bearbeta fram. Och ledtiden är ju också en viktig faktor. Men vi kanske har 1, 2, 3, 4 veckors kö innan vi kommer in i en bearbetningsmaskin. Precis. Ja, och här har vi ju ledig produktionskapacitet imorgon. Eftersom det går att göra funktionsdetaljer som är förstärkta med kolfiber, det ligger ju ren kolfibertråd i detaljerna här. Ja. Ja, så blir de ju starka ungefär som aluminium. Och i det här fallet så har vi gjort printade fingrar till våran robotcell. Så att den kan gripa ståldetaljer så här. Och eftersom 3D-printen är ganska bra, den kan ju printa komplexa former. Då har vi integrerat blåsmunstycken i själva fingret. Okej. Ja. Och den detaljen ritar du i datorn först? Ja, vi ritar i ett CAD-system och sen skickar vi över den till printern som skriver ut den helt enkelt. Snyggt. Ja. Och det här då? Här har vi gjort exempel på en liten mätfixtur. Hur man snabbt ska kunna bara göra en liten enkel anpassning som kostar i plast några tior. Ja. Då kan man anpassa den fort efter en detalj som vi då kan sätta upp på en mätfixturering i mätmaskin. Och mätmaskinen vet vart den här sitter då. Precis. Ja, så kan man snabbt komma igång och mäta. Så allting är förprogrammerat då? Ja, exakt. Ja, men här ser vi de 3D-printade detaljerna som vi har kört i våran Markforged X7 som har levererats av PLM Group. Den skriver med ett nylonmaterial som är kolfiberförstärkt som heter Onyx. Ja, men som ni såg ute i vår produktion i vår nya Variaxis-cell så hade vi ju en del 3D-printade detaljer. De 3D-printar vi i den här maskinen från Markforged. Det är deras största X7-modell och den har vi köpt från PLM Group och Christopher Wester.